Vägverket Produktion och Vägverket Region Väst. Välkommen till invigningen av Sunningeleden och Uddevallabron, Sveriges längsta motorvägsbro. Många säger att det här är Sveriges vackraste bro, denna unika skapelse i stål och betong. Nu är det ungefär en timme kvar till invigningen, men redan har tusentals människor samlats här från när och fjärran för att se kungaparet och se alla spektakulära inslag, från alpinister till inlinesåkare, segelfartyg och segelflyg. Men det var så här det började. Sunningeleden och Uddevallabron innebär att det nu är motorväg hela vägen från Göteborg till Uddevalla och lite till. Bron är Sveriges längsta motorvägsbro. 9 kilometer ny väg gör att E6-an blivit 13 kilometer kortare. Trafiken genom stan med alla trafikhus och olycksrisker är borta. Men länge gjorde motorvägsbygget halt en bit söderut. Till Ljungskile kom motorvägen i september 1991. Sen dröjde det ända till oktober 95 innan det kom beslut om en fortsättning. Under 96 gjordes så arkeologiska undersökningar och sen började de stora skoporna skyffla bort lera. Just där vi står nu, det är ungefär mitt på sträckan. Jag håller på med en stor schakt där på ungefär 40 000 kubik. Och den schakten är lite speciell. Vad handlar det om? Den i sitt tillstånd i backen så har den en konsistens av fast. Sen när man börjar använda den och man rör den så blir den mycket lös. Och när man tippar den så är den typ flytande. Det svåra var ju inte att schakta, det svåra är ju att ta emot massorna. De är ju så blöta så att de rinner ju bara iväg. Men detta löste sig. Vi hittade tippar och vi fick ordning på det. Men var ni tvungna att ta bort precis all lera eller? Ja, i och med att vägen ska ha en viss höjd. Som konstruktörerna har gett den, så måste vi ta bort den leran som är i vägen så vi kan placera ut berget och sen bärlaget och sen asfalten. Svåra markförhållanden är inget ovanligt mellan Bohusläns berg och då gäller det att hitta ovanliga metoder som lekakulor. Just den här bron då så har väl fyllt upp ungefär 3 meter och vi har väl cirka 3 meter kvar. Vad gör man det här för? Varför använder man just lekakulor eller frigolit? Ja, det är ju så att här i Bohuslän så är det antingen berg eller väldigt dåliga leror. Och här är det väldigt dålig lera. Och det är för att minska påfrestningen på marken helt enkelt. En milstolpe i själva brobygget nådde man i augusti 97. Den var bara på 24 hål den här. Det är första sprängskottet då, alltså för den norra pylonen. Vilka är de största problemen för er rent sprängtekniskt? Det är egentligen att kunna få en riktigt jämn och fast botten så att vi kan klara de här stora lasterna som pylonen utgör. Namnfrågan var ett kapitel för sig. Men alla förslag med anknytning till Sunningen och Sund fick stryka på foten. Det blev Uddevallabron. Kanske inte något namn för framtida poeter att rimma på, men de som ritat den tycker att det är en vacker bro. Ja, det är det. I det här fallet så har även pylonen en fin dynamik. Från basen så är de kraftfullare, de går in på mitten och så blir de kraftigare igen för att ytterligare smalna av i toppen. Och på så vis får man en rörlighet i pylonerna som är oerhört intressant. Och för några år sedan kunde vi inte få det här. Med hjälp av de här nya datorerna så har vi alltså kunnat konstruera pylonerna på ett sånt vis att de blir väldigt intressanta rent arkitektoniskt. Man kan säga att i det här fallet så ligger ju bron ute i granitlandskapet. Så att vi har försökt att få en bra balans där. Dels för att manifestera bron med belysningens hjälp. Och samtidigt försöka att få den underordnad att ändå tillhöra landskapet som ligger här. I det här fallet så har vi belyst den underifrån under pylonerna och på insidan utav pylonerna. Så att ljuset strävar uppåt på insidan och även under pelarna. Och på så vis så kan man även uppleva den här spänsten även under nattetid. När man skulle påla för den södra pylonen blev det oväntade problem. Marken gjorde liksom motstånd och det bullrade så mycket att både grannar och miljömyndigheter klagade. Men det fanns en okonventionell lösning på det problemet också. Och vi var några stycken som gick och vandrade här efter utanför kajen här nere. Och då började vi prata om att vi skulle först sätta upp ett annan typ av plank och fästa i vår spont
vägg, men så började vi prata om att varför inte ta och sätta några containrar här istället. Och på den vägen så föddes idén att vi skulle stapla de här containrarna som en avskärmning då. Hela sträckan från Lerbo till Torp är 9,3 kilometer. Själva bron är 1712 meter lång. Den består av en högbro och två tillfartsbroar. Konstruktionen hålls upp av två pyloner. Högsta toppen ligger 149 meter över havet där nere. Hur högt upp befinner vi oss nu? 138,7 meter. Det här med den här väldiga höjden, det är inget som oroar er överhuvudtaget någon gång? Nej, det är liksom, det blir en vana när man bygger sig sakta uppåt. Det är svårare att komma upp på hög höjd på en gång. Men har vi vant oss eftersom. Miljökraven under byggtiden har varit hårda. Alla entreprenörer tvingades gå igenom en miljöutbildning. Det är ett krav då, ett kontraktskrav från Vägverket att samtliga i projektet här, hela Sunningeleden, ska gå miljöutbildning. Så det kravet har vi fört vidare till våra underentreprenörer. Miljön runt bron har man också satsat på. Men till en motorväg hör också att utnyttja det senaste inom forskningen i trafiksäkerhet. Det här är en prefabricerad konstruktion då, som vi fäster i bron med speciella fästelement. Då, det vill säga skruvar då, som man skruvar fast med. Och dessa är då dimensionerade så att de kan ge efter lite grann. Så vid en påtörning alltså, så flyttar sig räcket i magen. Så det är helt enkelt därför att man inte ska få för stumma, en för stum konstruktion då, som skulle göra allt för stora skador då, på fordon och människor förstås. Det är en internationell bro. Delarna kommer från Holland, Frankrike, England och Tyskland. Och de stålsektioner man lagt asfalten på kommer från Norge. För att delarna skulle passa när de kom fram provmonterades de först hos tillverkaren. Och till slut var sista biten på plats. Idag har vi lyft upp det sista elementet i sidospann på norra sidan på högbron. Hur känns det nu när ni har kommit en så lång bit på väg? Ja, det känns som att det börjar ta slut faktiskt. Och för oss som reser runt och bygger broar så börjar man nästan nu ses om efter nya projekt och blicka framåt vad som händer sen. Pengarna för brobygget räckte och blev över. Därför kunde bygget fortsätta förbi Torp. De olycksdrabbade Grytingebackarna får nu en mindre brant lutning. Just där vi står här nu vid Grytingen är ju ett väldigt specifikt område. Här ska vi passera då ett höjdparti. Vi ska schakta ner vägen, relativt befintlig väg, 2 meter i den lägsta punkten. Som djupast cirka 15 meter. Och det innebär att man får en förändring av lutningen från idag 6% till 4,5% från söder. Och här byggs också en viltbro. Syftet med den är ju att få möjlighet för viltet att passera över motorvägen i detta område. Har man tillräckligt bred bro och en naturlig ingång då från respektive håll så väljer viltet då att passera istället för att gå längs det här viltstängslet då i längre sträckor. Idag är allt klart. Det är dags för invigning. Och Uddevalla firar så mycket man bara orkar. Och dagen efter ska det bli brolopp. Men sen är det dags för bilarna. När Sunningeleden och Uddevalla bron invigs så finns det många vinnare. Vad vi med säkerhet vet så är trafiksäkerheten den absolut största vinnaren. För motorvägar, det är den säkraste vägtypen av alla. Till exempel så har det inte inträffat en enda dödsolycka på den tidigare så olycksdrabbade E6an strax söder om där vi står, sträckan Stora Höga Ljungskile. En annan stor vinnare, det är det bohuslänska näringslivet och turismen som i åratal har väntat på en bättre väg och nu kämpar vidare för att få en helt utbyggd E6a till Svinesund. Vinnare är också miljön av två skäl. Vägsträckan Ljungskile-Torp har förkortats med 13 kilometer vilket medför betydligt mindre utsläpp och därmed färre växthusgaser till miljön. Finns det då inga förlorare? Ja, de som har tvingats flytta från sina hem och sommarstugor i området känner sig säkert som förlorare. Och när en ny motorväg dras så finns det alltid köpmän som antingen förlorar eller tjänar. Några som med säkerhet är riktigt glada åt den här nya bron, det är alla göteborgare som har sommarstugor i norra Bohuslän och nu får en förkortad resväg på 2,6 mil tur och retur.
Alltså sommarstugägare kanske kommer att ha glädje av den här bron, men kanske andra också. Kommer du ha glädje av den här bron? Ingen aning. Den är vacker att se på. Ja, det jag är åker till jobbet morgon med bussen, då är den väldigt tjusig. Så den är vacker att titta ja. På. Du då, kommer du ha glädje av bron? Ja. Tror du att du kommer åka på den någonting? Jag vet inte. Du vet inte va? Nej. Du då, vad tycker du om bron? Det är bra. Väntar du på att få träffa och se kungen och drottningen? Ja. Ja, jag kan förstå det. Vad tycker du om bron? Jag tycker den är jättevacker. Det tycker du? Tycker jag. Ligger så fint och så. Tror du att du kommer att använda den mycket? Ja, en del. När man ska åka till Göteborg och sådär. För vi bor här i den här kanten så det blir bra för oss. Tror du att den här bron kommer att vara betydelsefull för området? Ja, absolut. Och det är ju ett mästerverk. Tycker jag. Sveriges vackraste bro, säger en del. Håller du med om det? Ja, det gör jag verkligen. Och vi som bor här, vi har ju varit med om och sett undan för undan hur det har blivit och hur skickliga de har varit, de som har kunnat det här. Så det tycker jag ju. Tycker du bron är vacker? Ja, det gör min det, mamma har gjort broplattorna till den bron vi hjälpt till med denna. Din mamma har hjälpt till? Vad roligt, hör du. Jag tror vi kommer använda denna ganska mycket hemma. Det tror du? Jag vill ha en hel värld av vänner, en värld som sjunger som jättehög. Har du följt bygget? Ja, ifrån utsiktstornet har jag tittat. Är du imponerad? Ja, verkligen. Fantastiskt. Jag kan inte fatta hur de kan ha gjort detta på 1,5 miljard, allt det här. Det tycker jag är storslaget. Tycker du det är vackert? Ja, det tycker jag. Står du rätt nu för att se jag kungen? Jag vet inte det, jag skulle fråga. Är det här kungen kommer? Här kommer kungen. Ja, ska jag stå här? Vad tyckte du om kungaparets marsch här? De gick alldeles förbi mig och de såg bra ut, tyckte jag. Trevliga människor. Det är viktigt att man har en ordentlig invigning. Det tycker jag. Man måste ta vara på festligheterna. Jag ska nu symboliskt förena de två sidorna av Sunninge sund genom att knyta ihop det blågula band som kommer så småningom. Ska alltså knyta samman band, förena två sidor, bygga broar, inte klippa band. Vår konung har hjälp av Bengt Wolfram också. Det här är en komplicerad invigningsprocedur. Men vilken timma som helst är den här invigningen klar. Så ja, det är bra. Så kan det. Och så var det dags för salut. Så här ska bron inspekteras i framtiden. Två alpinister firade sig ner från pylonerna. Med sig hade de blommor till drottning Silvia. Plockade på hög höjd får man förmoda. Här har du seglat en hel del. Tycker du att det är en vacker bro som har blivit landmärke nu? Ja, det måste jag säga. Det här måste vara en av de vackraste broar vi har i världen.
och Vägverket har gjort ett utomordentligt jobb i formgivningen av bron. Miljön har stått i fokus under brobygget och när bron nu är klar ska sälarna fortsätta trivas under den. Och här kommer älgar som symboliserar att älgarna på land har fått en viltbro över motorvägen. Högt upp under skyarna seglade skärmflygare omkring och nere på havet var segelskutor på väg in till hamnen i Uddevalla. Och efter invigningen gav sig kungaparet iväg för fortsatt brofirande. Det var en fantastisk tillställning med 2000 människor som röstade då fram de här olika bidragen. Härifrån skolan som ska ta emot det här. Vi får ta upp händerna då. Annars blir det svårt. Åh, vilket fint diplom. Ja, vi fick ut av drottningen förut. Alldeles nyss. Alldeles nyss, ja. Hur var det att få det från drottningen då? Det kändes bra. Gjorde det? Vad tyckte du om drottningen? Det kändes bra, allting. Vad tyckte du om hennes hatt? Den var fin, skulle vilja ha en sån hatt. Vad sa du till kungen? Jag sa att om man behövde någon bro byggd så var det bara att höra av sig. Vad svarade han då? Jo, men det skulle han tänka på. Han hade ett projekt på sommarstugan. Gäller nog en första kvist, men bro som bro. Och bron höll ju när vi stod där ute allesammans. Ja, och solen sken över den och precis som det ska vara. Men det konstiga var att det faktiskt kändes som om den svajade lite grann. Känner du det? Nej, det kände jag inte. Det är någon slags stötdämpare i den, tror jag. Det är någon slags vibration. Ja, jo, men det är rätt. Det ska det, vara det ska, ja, då, en sån här bro rör sig ju alltid lite grann. Ja, ja. Mm. Okej, och nu ska du springa broloppet imorgon? Nej, tyvärr måste ju vara någon som ser över det hela sådär. Så att jag kan inte vara med och springa. Du kan själv, inte det. Du själv ska springa. Nej, tyvärr så kan jag inte det, jag heller. Och nu när kungaparet har pratat med brobyggarna så är deras besök strax över här i Uddevalla. Men här fortsätter ändå festligheterna i dagarna två. När kungaparet åkt hem fortsatte Uddevallaborna festen själva i museiparken med bland andra Lasse Kroner band och dansmusik in på sena natten. Broloppet bestod av inte mindre än fyra olika distanser och de som behövde värma upp först hade en halvmara att avverka. Det var omkring 850 löpare som gav sig iväg på en bana som startade ett litet stycke från det norra brofästet. Efter en slinga runt stan och några rejäla backar att klara av väntade målet ungefär mitt på bron. Tidigt tog Anders Gustafsson från Upplands regemente kommandot. Som kapten i det civila har han träning på schemat på jobbet. Bäste lokala löpare Thomas Bengtsson från Uddevalla hängde på bra i backen upp mot hästepallarna. Karin Nilsson från Uddevalla körde i sitt eget tempo från start till mål och det räckte för att gå loss i damklassen. Efter krönet vid hästepallarna kunde de som såg sig om skönja bron ut i byfjorden. Dags för oxskallebacken. Här visade det sig hur stora ambitioner man hade. Hur har det gått hittills? Det har gått bra, tycker jag. Efter alla
varför slut och sånt här, så ska det gå bra. Ingen känning av kramp? Nej, inte än i alla fall. Det är bra. Anders Gustafsson dryggade ut ledningen och hade 200 meter till godo i mål. Och Thomas Bengtsson klarade tredjeplatsen inför hemmapublik. Ja, det kändes bra. Jag var stark hela vägen, så det känns jäkligt skönt faktiskt. Han du tittar på utsikten? Nej, det var mer rakt fram och backen, så var i ögonblicket i slutet här. Uddevalla-tjejen Karin Nilsson höll också ända in i mål och tog en lika överlägsen seger bland damerna på 21 kilometer. 10 kilometers fältet var mer än dubbelt så stort, drygt 2000 löpare. Men här började sållningen av vagnarna från vetet med en gång. De här fick nämligen också en dubbelt så häftig inledning med en stigning på 60 meters nivåskillnad strax efter starten. I den rödvitrandiga tröjan kommer en elittjej på väg tillbaka efter skador. Jenny Framme från Helle IF i Uddevalla var SM-vinnare på 3000 meter för 2 år sedan. Efter Oxskallebacken planade det ut och allt gick på räls ut med Bohusbanan. Medan tusentals väntade på bron på nästa målgång, tog sista chansen att promenera på motorvägen med bara timmar kvar tills bilarna skulle över. Jenny Framme höll sig framme och hon var nöjd med träningspasset. Jag känner ju att jag blev trött i alla fall och då har det ju gett effekt som träning. Vad väntar mer i år? Ja, jag har tänkt springa ganska många sådana här långlopp som ett led i min träning då. Sen så hoppas jag ju att formen ska komma och då springa på bana. Då blir det 3000 meter och 5000 meter. Och det var till slut målgång för de flesta. För de minsta gällde det orka 2 kilometer. I princip bara upp för hela vägen till brokrönet. Sista sträckan, 4 kilometer, hade flest anmälda. Här sprang nästan 4000. Niklas Fager från Vänersborg drog ifrån med en gång. Det var bara han som fattade att det handlade om en motorväg och en 110-sträcka. Men inför publiken var alla lika. Det var folkets jubel som gällde för alla. Även om inte alla kom först i sin klass. Alla som fullföljde fick medalj för att de varit med och sprungit in nya Sunningeleden med Uddevallabron. Och en del deltagare kommer att hinna med många brolopp till. Prick klockan 18 på lördagskvällen var det så dags för det historiska ögonblicket. Avspärrningarna lyftes bort och ledsagade av MC-poliser åkte de första bilarna över Sunningeleden och Uddevallabron. Oslo har kommit 13 kilometer närmare Göteborg. Färden genom Uddevalla har blivit lika mycket kortare. E6:an har blivit mycket vackrare och säkrare. Denna sändning presenterades i samverkan med Skanska, Peab, Vägverket Produktion och Vägverket Region Väst.